Hej, jag heter William Bernil. Under mina 18 år som makeupartist får jag ofta frågan: hur blir man av med torra, nariga och fnasiga läppar? Därför blir det helt naturligt för mig att ta fram Magic Lip Care Kit. För välmående läppar så måste du börja med att pila bort döda hudceller och återuppbygga läppen igen. Applicera den gröna pilingen med lätta fingertoppar och massera tills skorna smälter. För bästa resultat så rekommenderar jag att du gör detta 1-2 gånger i veckan. Nästa steg är att stärka och förebygga läpparna mot sprickor. Det gör du genom att använda den gula inpackningen. Applicera 2-4 gånger i veckan och låt verka i 3-5 minuter. Avsluta med tunt lager av den transparenta som vårdar, ger lyster och återfuktar dina läppar. Den transparenta kan du med fördel använda flera gånger om dagen. Säg hej då till torra, fnasiga och nariga läppar. Säg hej till kyssvänliga och oemotståndliga läppar. Med välmående läppar sitter dessutom ditt favoritläppstift eller glans perfekt hela dagen. Magic Lip Care Kit. 3 färger, 3 unika funktioner.